Jag fick en fråga om att jag skulle göra min finaste frisyr. Och såklart så kan jag göra det. Jag var bara tvungen. Jag har fortfarande kvar lite Lisa Knowledge Spirit sen min förra video. Det passar ju ändå lägligt. För att den här videon ska handla om just hår. Den frågan folk mest ställer, förutom mina ögonfransar, är mitt hår, hur jag lockar det, vad jag använder när jag lockar det. Jag har en gardinlugg och då får jag alltid jättemycket frågor om hur jag fixar den och så vidare. Så jag tänkte idag att jag ska ta och visa er allt det där. Och jag har precis då duschat. Och alltså jag använder inte riktigt såhär några specifika just produkter, utan det är typ så att varje gång jag ska köpa ett nytt shampoo eller någon stylingprodukt så brukar jag testa något nytt märke. För att det är inte så att jag har hittat någonting som wow, jag kommer aldrig klara mig utan detta liksom. Men någonting jag i alla fall kan rekommendera, det är att varje gång jag har duschat så alltså öser jag i mig värmeskydd. Även om jag inte ska göra något speciellt med håret så är det väldigt bra att ha värmeskydd. Speciellt typ så här på sommaren och så när man är mycket ute i solen och så här. Så att jag har alltid värmeskydd efter jag har duschat. Det jag ska börja med är att visa er hur jag får den här typ, ja men lite blowouten. Där mitt hår fortfarande är typ, alltså rakt. Men det ser liksom nyfönat ut. Lite fjongar typ, lite, det har lite liv i sig. Och det ska jag ta och visa er, för det är med ett enda verktyg som jag använder för att få till det. Och jag ska försöka att länka allting, alla, här står det massa hårfärg. Jag färgade en kompis hår häromdagen. So that's why. Jag ska försöka att länka de här verktygen och så i beskrivningen. Det första då. Lisa from the future. Inte tänkte väl jag på att jag kanske skulle ha rengjort den där borsten. För den ser ju ut som 7 svåra år med mitt hår i den. Sorry not sorry. It's the reality. Det är den här Hot Tools Professional. Den landade på min tå. Hot Tools Professional heter den. Det är en sån här, det är en värmeborste. Då går det ju så mycket snabbare att istället först behöva föna håret, sen styla håret. Det här är liksom båda i ett liksom. Så jag brukar då sektionera in håret. Börjar vi med underhåret. Och alltså det här, alltså det är så fruktansvärt himla enkelt. Man tar bara en stringa så, en stringa, slinga, och så bara snurrar man runt det så här när den är igång. Den har 2 stycken varma lägen och ett kallt läge. Så, och ni ser liksom att det liksom fjongas in på det här sättet. Och den här använde jag exempelvis då i min förra video. Om ni inte har sett den, kolla den. När jag reagerar på Lisa Knowledge. Och den här har jag använt i flera månader. Jag är så nöjd med den. Nu ska vi köra ett till lager här, om man ska säga. Separera en gång till. Walking on fire. Trying not to bend my feet. I'm tired of fighting. Saying things we don't mean. Sådär, nu har vi 2. Jag öppnade fönstret. Det blev så himla varmt här inne. Jag brukar ha den här dörren öppen annars. Så att, ja, nu är det väldigt varmt här inne. Men nu har vi gjort 2 stycken lager. Och ni ser ju hur det blir. Och alltså, det här allt som allt tar kanske 10 minuter. Och tänk då att på 10 minuter har man både fönat och stylat sitt hår. Det är så himla trevligt alltså. Jag vet inte om jag sa det, men jag har ju låtit mitt hår torka lite grann. Har man tunnare hår så kan man ju göra det här direkt efter man har duschat. Men eftersom att mitt hår är rätt tjockt så låter jag det själv torka lite grann. Annars står jag här i en halvtimme. Liksom. Men nu ska vi köra det övre lagret helt enkelt. Sådär, att göra detta tog alltså 10 minuter. Men
Ni kanske märker vad som fattas. Jag har inte gjort luggpartierna. Med den här, det går superduper bra att göra luggen. Det har jag gjort under de första månaderna när jag hade den här. Fungerade skitbra. Blev jättesnyggt. Så som på den bilden med de AK-produkterna så hade jag gjort med den här. Men jag var på Dollarstore. Nej, för 17. Jag var på Rusta någon gång. Och då, alltså jag älskar den här. Så att jag såg att de hade en sån här liknande. Fast en mycket mindre. Och jag bara, okej, jag måste prova den här. För den kostade typ 150 kronor. Så jag köpte mig den. För som sagt, jag älskar de här värmeborstarna. Så jag var så sugen på att testa den här och se ifall den var bra för 150 kronor. För jag tänkte liksom att, eftersom ni ser att den är så mycket mindre i diameter. Eller vad säger man? I, ja, ni ser ju. Att jag tänkte att den kan bli perfekt till... Perfekt till min lugg. Och minsann, det var den. Dock vad jag skulle säga är att den blåser inte ut i lika mycket stark luft så som den andra. Men jag får till en riktigt snygg lugg med den här. Så att det är det jag har gjort nu på det senaste. Att jag använder den här som jag ska nu strax visa er. Eller jag kan visa er nu faktiskt, sen kan vi prata. Och jag gör egentligen precis på samma sätt. Sådär, så enkelt var det här liksom. Alltså det ser verkligen ut som en jättefräsch blowout helt enkelt. Så det är så jag får till den här frisyren. Alltså ser ni på det här? Så himla himla fint, jag älskar det verkligen. Och speciellt nu liksom med mitt korta hår, att det fjungas in lite här. Man kan ju göra så också att man fjungar det utåt om man vill det liksom. Nu är det varmt här inne. Men sen då, hur jag lockar mitt hår. Jag är helt besatt av mitt hår nu när det är kort och när jag lockar det. För då kommer det upp ännu lite mer liksom. Så som typ, ja men alltså, julafton. Mitt hår på julafton. Det var ju så himla fint. Så jag ska ta och visa er först locktången som jag använder. Den har jag använt i alla år. Alla år. Jag fick den hemskickad när jag var typ 12. Från märket Nume. N-U-M-E. Och det är deras 3-in-1. För då får man med 3 stycken olika såna här tänger helt enkelt. Det är det jag måste rekommendera er. Att investera i en bra plattång och en bra locktång. För att, alltså ärligt talat, det är så fruktansvärt stor skillnad på billiga och lite bättre märken helt enkelt när det gäller värmeverktyg. Med sådana som är så himla billiga så är det väldigt lätt att typ värmen inte fördelas tillräckligt bra i tången, vilket gör att det inte blir några lockar. För jag minns alltså när jag var liten och köpte billiga locktänger och sånt, eller platthänger på Ullared eller sådana här saker, så hände egentligen ingenting på mitt hår. Och då köpte jag ju en ny som också var billig, och då kom jag ju upp i det här priset så som det hade varit, och bara från början köpa en som kostade lite mer. Som, alltså den här har ju hållit mig i 5-6 år liksom. Och jag är skitnöjd över den. Och just att man fick med liksom flera olika huvuden. Och så en sån här grej kan man ju önska sig i julklapp. Eller i födelsedagspresent också liksom. Så jag ska dra igång locktången nu. Jag börjar med typ runt under, eller över öronen kanske. Och här på liksom mitt allra kortaste hår så är det inte lätt att få det liksom snyggt så. Men eftersom att det är under håret så syns inte det så tydligt. Så därför är det inte så noga. Vad som är viktigt för att få en snygg lock med en sån här locktång skulle jag säga är att man, när man tar locktången och ska snurra håret runt själva tången, så är det så viktigt att man snurrar det jämnt. Alltså att det är jämnt mellanrum mellan varje snurr, om man förstår. Men sen så om man snurrar först 2 varv jätte... Så säger man starkt här uppe och sen så tar den sista här nere. Då förstår man ju att här uppe kommer det vara 2 snurrar. Och sen så kommer det vara ett mellanrum och en snurr där nere. Jag tror ni fattar. Så att snurra jämnt på tången. För liksom nu och uppåt så försöker jag snurra, visst är det 3 gånger jämnt. Jag ska se här. 1, 2,
Ja, men ungefär 3. Jag tror på det allra översta så blir det 3 gånger. Och att jag snurrar det jämnt, helt enkelt. För då får man liksom en, ni ser, en jämn lock helt enkelt. Jag brukar inte typ så här variera håll. För ibland kan man säga, ibland så snurrar man utåt från ansiktet och ibland snurrar man in mot ansiktet. Men jag gör faktiskt inte det. Jag tycker att de håller sig separata ändå liksom. Och nu kommer vi här till överhåret. Och här har vi liksom de längsta hårstråna, om man ska säga. Oj, jag flög på pappret. Så då börjar jag här uppe. 1, 2, ja men 3. Och att de ligger någorlunda jämnt där. Och sen så drar jag ut den lite. Där har vi den. Nu är den så långt bak så den är omöjlig att se. Och sen är det viktigt att tänka på att man inte ska ta för tjocka sektioner eller slingor om man ska säga. För då blir det ju svårare att allt blir varmt. Liksom. Så man får prova sig fram och känna av helt enkelt vad som blir bra och inte helt enkelt. Man får ju öva. Det är, alltså när jag lockade mitt hår när jag var liten, det blev katastrof liksom. Allting förutom luggen. Och den brukar jag också locka till lite så att den hänger ihop med resten av håret. Och då brukar jag bara ta och locka liksom från typ hälften och neråt skulle jag säga. Om man tar från min lugglängd. Jag brukar göra det rätt tight liksom. Jag brände mig rejält på mitt finger alltså. Jag brukar inte bränna mig. Se, nu får den lite mer en lockig känsla jämfört med den här mer blowout känslan, ni ser skillnaden. Så det här brukar jag ju köra på när jag har lockat hår och det här kör jag på när jag inte har lockat hår. Nu ska jag spraya håret. Jag kan vända mig lite upp och ner faktiskt. Få lite feeling här. Så. Nu blev det fluffigt här. Men ni ser, alltså jag älskar liksom att det kommer upp lite så från axlarna. Jag tar nu och borstar igen det helt enkelt. Och jag använder en borste som är liksom väldigt, alltså att piggarna är väldigt separerade från varandra. Detta är från Tangle Teaser. Jag ska se om jag kan hitta den så kan jag länka den i beskrivningen. Den här är jättebra för att, ja men typ med tovar men också liksom när man har lockat håret och vill borsta ut det lite bara. Så då tar vi och gör det. Så där helt enkelt. Så enkelt var det här. Sen lockar jag mitt hår. En sak, en produkt faktiskt som jag kan rekommendera. Jag kom på det nu i och med att jag sprayade med den här. Den är faktiskt riktigt bra. Det är en produkt som jag verkligen gillar och kommer köpa om. Från just det här märket, just den här produkten. När den här tar slut. Detta är från Lernberg Stuffsing. Detta är cruelty free så det är väldigt bra. Och detta är deras dry clean, volumizing and refreshing. Så att det är typ en blandning av ett torrschampo. Men också typ lite hårsprayaktigt. För jag använder det här liksom som ett hårspray när jag har exempelvis då lockat håret. Så sprayar jag det här över hela. För att det får ändå den här texturkänslan lite typ som ett hårspray. Jag vet inte om ni förstår. Det är liksom en blandning av torrschampo och hårspray. Det står väl refreshes hair in between shampoos. Så de säger ju att det är torrschampo. Men jag använder det inte som torrschampo. Jag använder det mer som ett hårspray. Torrschampon använder jag från andra märken liksom. Det mina vänner är hur jag stylar mitt hår egentligen. Så ta jättegärna och tryck en tumme upp om ni tyckte om den här videon. Ifall ni vill att jag ska göra typ fler hårstyle-videos. Så kanske kan göra lite olika frisyrer. Vad vet jag? Ta jättegärna som sagt och gilla videon och kommentera vad ni tyckte. Och glöm då inte att prenumerera också. Klicka i klockan så ni inte missar när jag lägger upp en ny video. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!